Här, vad kallar man den här då? En eh, special? Hälta Hälta, hälta, hälta special? Eh, ja Det är som en halv special Fast det vet ni inte vad det är här i En Skarborg. halv special? Åh, oh, korvreferenserna eller korvmojsreferenserna Våra haglar Ja nej. men du vet vad inte vad det är? En halv special? Ja eh, Alla i Göteborg vet vad det är? Eh, nej Har det med räksallad att göra? Nej Okej, okay. <laughs> nej det vet jag inte <laughs> Korv med bröd med mos på, alltså vi snackar om mos på hela korven, så ja. det blir som en mosbricka. Det brukar jag göra hemma. Där korven, mosen liksom är nästan dolda i Ja men i moset. bröd och sen korv och sen så ovanpå korven lägger man mos. Mm. Ja det är ju gott. Det finns även helt special, undrar om det är två korvar i ett bröder. Ja. Men det är då blir man ju mätt ordentligt, tänker ja. jag. Det är ju alltid hemma. Ja och så med lite ketchup och så lite rostad lök på. Då blir det mer av en måltid. Mm. Mm. Men ä, åker du ner till Göteborg då står ju det på menyn. är special. Det är, liksom, det mm, är, vedertag det det är ved vedertaget. Ja, ja. Jag bara säger välkomna till Hälta Hälta eh, det här specialavsnittet så får vi se ifall det kommer ligga för allmän beskådan eller ifall vi bara kör det internt. Det får väl tiden utvisa. Linus Petersen, inte Petersen? Ja, det beror på. I folkbokföringen så heter jag nog Petersen men min morfar han tyckte att man skulle sätta en ensange över sista jag har hängt kvar i sedan dess. Så Petersén? Ja, jag brukar säga så i alla fall. Men jag blir inte arg om någon säger Petersson. Du och jag är ju kollegor, vi jobbar ju på samma enhet. Mm. Så jag vet ju vad du gör. Men det Fast finns... vet vi egentligen det? <laughs> På pappret vet jag i alla fall. <laughs> men det finns ju många som inte vet det. Mm. Så du, jag tänker att du får dra lite vad du, vad du gör på jobbet. Ja, nej men jag har jobbat ganska många år. Jag började jobba ganska mycket med sociala medier och webb ihop kan man väl säga. Men jag har släppt sociala mediebiten och så jobbar nästan enbart med vår eller den webbplattform som vi har för den externa webben och där köper sig andra in. Så där har vi kommunalförbund och så vidare också. Så det är tio sajter där som vi har. De jobbar med, jag med hela man kan väl säga nästan allt, hela vägen från att vi har behov, support och så vidare till nyutveckling och att vi lanserar nya funktioner med tilläggstjänster och så vidare. Sen har jag väl försökt hålla mig ifrån lite intranätet under åren men sen har det blivit mer och mer att jag halkat in där också och det är väl kanske naturligt att de på något vis närmar sig varandra. Så i och med det här projektet som vi ska prata om nu, det är vårt nya intranät i Skövde kommun, så har jag börjat, eh, varit med hela vägen där i intranätarbetet också. Ja, men som sagt, du nämnde det själv, mm. vi ska prata lite intranät mm. idag, det är väl framförallt eh, därför du är här idag. Ja, eh, så är det. Vi, var början, hur, hur allting började, bakgrunden till att, att vi håller på att ta fram ett nytt intranät, vad var det för fel på det gamla? Ja, nej men alltså, utvecklingen går alltid fort eh, kan man väl säga. Och det är många saker som spelar in eh, till, till varför vi byggde ett nytt intranät. Vi har gjort många utredningar genom åren här i organisationen kring vad vi har för behov och vilka effekter vi, vi får ut av ett intranät och så vidare. Men det som jag tycker blev lite ett startskott som ledde vidare till nytt intranät var att vi gjorde en behovsanalys eh, 2019 just kopplat till intranät och den digitala arbetsplatsen. För vi såg ju på något vis att vi har en ny verklighet som vi stod inför. Redan då så hade vi börjat, det var ju innan pandemin, så hade vi i Skövde kommit ganska långt exempelvis med att skaffa teams. Så vi hade redan då börjat komma in på andra former av samarbete. Vi hade många olika sätt som man kunde göra samma sak, kan man väl säga. Så det blev liksom någonting som påverkade intranätet också. Att de som jobbar i organisationen. Det fanns fler alternativ för att göra så, precis samma sak. Och man efterfrågar väldigt mycket en tydlighet. Sen, som jag var inne på, det var rent tekniskt, så behövde vi den produkten som den grunden som nuvarande internet är byggt på. Den slutade supportas av Microsoft, så bara det en anledning var att vi, behövde, vi måste bygga nytt för den här basen som vi har, den är för gammal, den kommer löpa ut så vi får ingen support för den framöver och så vidare. Så det var, det var många faktorer där kan man säga som, som, som samspelade till att ja, vi måste ta ett omtag eh, kring det här. Eh, kan man säga. Sen vet jag inte, eller det får väl du svara på om spelade mm. det spelade in. Det är ju ganska, vårt ah, fortfarande då, nuvarande tills det nya är lanserat, mm. är ju en, det är ganska hanterligt. Det är ganska... Det, det känns krångligt, det känns inte så 2022. Ha, spelade det in, just den användarvänligheten? Ja, men det var en viktig del och det var också något som framkom i den här behovsanalysen där vi var ute och pratade med hela, hela organisationen. Vi hade många olika deltagare, från vi efterfrågade så att det var folk som jobbar i olika delar av organisationen, så det är inte bara vi som jobbar i stadshuset eller att vi hade en bild, utan vi vill ju bekräfta den här bilden av vad är problemet där ute och vad, vad har organisationen för behov av? Och det var ju en av de stora problemen också. Det var ju att ja, man tyckte att det var lite svårt att, att hantera supportorganisationen och så vidare, Det kanske inte var helt tydlig vem är redaktör och så vidare. Det blev ofta att de som kunde intranätet, det blev de som han fick hantera internetet trots att det kanske inte var dem. Um, för det, det blev liksom en konsekvens av att det kanske, man måste ha en viss nivå för att uh, kunna använda internetet fullt ut. Sen, vissa saker är lätta och så vidare. och På sin tid så var, var nog vårt intranät ganska modernt. skulle jag säga. Det var vårt nuvarande intranät. Alltså, det hade samarbetsbitar och så vidare som låg ganska långt fram. Ja Allt har ju varit modernt. Ja, ja, men det, precis. Och sen kom ju Teams och så vidare, nya krav på samarbete och så vidare. Och att Helt plötsligt vill vi kunna liksom knyta samarbete till att vi vill ha videokonferens. Alltså det finns ju mycket liksom som påverkar hela, hela den summan. kan man säga. Ja, och sen så faktum är att många är det ju som inte kommer åt intranätet. För mm. De har inte en egen dator. Nej, och det är ju också en väldigt viktig och det är också en jättestor faktor till att vi valt att utveckla internet. Det är ju också det här att du vill ju inkludera fler intranätet. Det ska inte vara någonting som bara en viss klick av organisationen kan använda. Eller att bara vissa känner att det är okej okay att använda. För det var också någonting som jag tyckte var intressant i den här bussanalysen Att vissa delar av organisationen, där är det mindre okej okay att sätta sig och läsa intranätet. Medan andra är det, liksom så här, det förväntas av dig. Så det, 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 är väldigt, det tyckte jag var intressant där också att det finns olika förväntningar och man ser på intranätet att, att använda internet på väldigt olika i olika delar av organisationen. Ja, och om det nu är en primär kommunikationskanal internt mm. och man förväntar, sig att kunna, eller man förväntar sig att andra medarbetare kan liksom anmäla sig till kurs X, läsa om eh, information Y, ja, det står mm. på intranätet, men så kommer bara hälften åt det. Mm. Det känns ju helt befängt. Ja, nej, men det är ju lätt så att man tänker att ja, men jag har min dator och jag, jag har en jobbtelefon. Men så är det inte för alla. Och framförallt har inte alla tid att sätta sig ner och konsumera det som finns på intranätet. Ja, oavsett om du jobbar på en förskola eller om du jobbar ute i någon form av driftmiljö och så vidare så då har du inte den tiden kanske eller liksom den möjligheten. Dels måste du ha möjligheten tekniskt att komma åt det. Men tiden och hur du andra ser också på det. Det måste ju också vara okej okay i organisationen. Att man, det är sen som en, någonting som förväntas av dig som en medarbetare. Att det är okej okay att också läsa vad är på G organisationen. Det, ja. Hur kommer det bli nu då? Kommer alla att få tillgång till det? Så kommer det bli. Så det blir ju en, det blir en jätteförändring för oss. Faktiskt att nu kommer alla i hela organisationen kunna komma åt det nya intranätet eh, oavsett enhet. så Då kan du egentligen logga in egentligen med vilken enhet du kan ha, en privat enhet eller vilken enhet eh, som helst. Så kommer du kunna komma åt eh, det nya intranätet. Så det, blir ju, ja, men det är väldigt viktigt att alla är inkluderade här för att, att intranätet ska fungera som ett intranät ska fungera. Så tycker jag det är viktigt att det är likvärdigt för alla i organisationen, att alla kan, kan komma åt det på, under samma förutsättningar. Men jag fastnar lite på det här med att ha tillgång till en egen dator. För mm. det kommer ju inte bli någon skillnad. Alla har inte tillgång till en egen dator. Mm. Men alla har ju tillgång till en nästan alla till en smartphone. Mm. Kommer man kunna använda sin smartphone alltså som en vanlig liksom, hemsida intranät.skoter.se och så kommer man in oavsett var man är. Ja men så kommer det vara. Har du adressen så kan du oavsett eh, enhet komma in. Sen blir ju också en Ja, nu vet jag inte om föregår våran diskussion här, men det Nej, kommer men ju också, vi bli, en, också. Bli, bli en del av Teams-appen. Så det, det blir också det här att eh, mm. vi vill ju att allting ska fungera tillsammans och skapa en logik tillsammans. Så det, det är också en, en, en nyhet med vårt nya intranät, att man i Teams-appen kommer kunna ha intranätet där också, så att det blir inte någonting separat, att jag behöver gå in och skriva in en adress alltid, utan har jag Teams-appen så kan jag ha tillgång både till mitt samarbete, och intranätet i, i samma yta då. Um, så det blir också en förändring. Det här vet jag inte, du kanske har nämnt det, men det låter ganska nytt för mig. Alltså, hur, hur menar du? Att om, jag upp, om man öppnar Teams så står det liksom, um, Teams, mm, att man har mm. sina team, man har chattar, aktivitet, kommer det liksom stå intranät där också då? Exakt. Och så kommer man då, om man trycker det, så kommer man kasta sin på internetet eller är det liksom integrerat? Du, på ja, -sätt. Precis. Du, du är kvar i Teams-appen så du öppnar ju inte webbläsaren och hoppar ut utan du är kvar i Teams-appen. Men du, du läser ju, det är ju webbsidan så det är ju intranätet som du ser där då. Eh, men det är också, det tror jag också är en, en liksom så här, lite inkluderingsgrej att då kan du ha ett ställe eh, som användare där du kan komma åt det här istället för att ha flera. Eh, och det blir lite enklare att eh, och jag tänker liksom så här intranätet, eller lite som det målet jag har liksom med, med intranätet, det, det är ju också att det ska ju närma sig användarens vardag och där tycker jag det är en del av det här med teams. Också att intranätet ska inte vara någonting separat eh, som du ska gå till som någonting eget, utan det ska ju närma sig hur man själv beter sig. För som när jag kommer till jobbet på morgonen, det är ju teams jag öppnar först, sen öppnar jag min mail. Det är ju det beteendet jag tänker vi ska närma oss istället för att och så ska du ha det här vid sidan av. Så det är ju lite det, eh, försöka närma oss det. Det här kanske bara är första steget, men jag tycker det är, det är den utveckling vi måste ha på intranätet. Att det inte är en, det är inte en separat produkt, utan det här är en del av eh, mycket annat. Liksom. Hur tycker du att ett intranät ska användas? Vad är liksom syftet med ett intranät? Om vi nu har teams, mm. vad ska man då ha intranätet till? Blir det lite kaka på kaka? Eller vad? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker fortfarande, där är liksom så här lite trender i vad ett intranät, om det behövs eller inte. Men jag tycker det fortfarande har en ganska stark roll i, i organisationen som en bas. Vi har ju vissa liksom så här praktiska frågor, praktisk information som måste vara lättillgänglig lätt för alla. När säger att jag ska ansöka om ledighet, hur fungerar det? Var, att man har den här kunskapskällan som man alltid vet den finns där. Jag behöver inte gå dit hela tiden, men jag vet att den finns alltid där om jag vill ha reda på om det hänt någonting nytt eller om jag vill läsa fakta, hur jag gör jag det här? Eller i vissa delar av vill jag hitta rutiner och så vidare. Att man har den här källan, så man vet att det här är fakta, grunden, här har vi liksom den, den typen av, av information som också är liksom säkerställd på något vis, uppdaterad. Att, ja det är den stora varma famnen som man alltid ja. kan luta sig in i. Ja, men, ja men på något vis, den, den, den ska finnas där liksom. Behöver du falla tillbaka ja. i, i famnen så ska ja. intranätet fånga upp dig där. Och känner man sig ja. lite wild and crazy så kan man roa sig lite med Teams, men ja. eh, intranätet finns alltid kvar där för dig. Ja, men samtidigt så nu, det kan man väl säga, på, med vårt nya intranät så flyttar vi, tidigare har vi haft samarbete på intranätet, men nu flyttar vi ut samarbetet från intranätet. Så nu, vad menar du med samarbetet? Vilket... Vi, vi har ju samarbetsytor på nuvarande intranät där vi kunnat verka tillsammans. Och det blir ju lite en liten förändring nu med det nya intranätet att vi har inga direkta samarbetsforum på det viset på intranätet. Eh, utan Det är i tanken att det tar teams vid. Så där... Att man får lösa det lite själv då från projekt till projekt eller från grupp till grupp att skapa teams? Ja men, ja men så är det också och så har det ju varit med samarbetsytor också. Att det har man också fått, fått skapa själv. Om det inte är så att man har väldigt stora för en avdelning eller enhet och så vidare. Då är det kanske en annan, annan grej. Men där har man också kunnat tidigare skapa egna samarbetsytor för även små arbeten eller pro projekt och så vidare. Ehm, vad var det vi sa innan? Samarbetsytor, vad det är, vad det mm. har varit och vad det kommer mm. att bli. Ja, nej men precis. Nej men så, vi kommer ju inte ha samarbete på, på det viset på, på det nya intranätet. Men det tycker jag det ställer ju också nya krav på att ska det då fungera som informationsyta så måste vi kunna lita på, eh, på det nya intranätet. Så det, det är ju en, ställer ju en högre krav på att vi jobbar det med det som en prioriterad yta i organisationen. Att det här måste vara vår säkerställda information för annars blir det ju lätt att att det fallerar eh, och då blir det ju att man hittar alternativytor på andra platser och så vidare. Så det där tycker jag är liksom så här väldigt viktigt för det nya intranätet. Och, liksom att, och det har vi också byggt in viss funktionalitet för att vi sätter tydliga informationsägare och så vidare. Så att det ska vara tydligt vem äger informationen, vem ansvarar för att den är uppdaterad. För det var också någonting som vi såg i den här behovsanalysen som vi gjorde. Eh, att Ja, men det, det här basen att inte kunna våga lita på att all information är uppdaterad, det får ju massa följdverkningar. Helt plötsligt så kanske jag ställer frågor, jag skickar mail, någon skickar frågor till en annan. Och så Helt plötsligt har vi massa liksom, energi som går åt i onödan, kan man väl säga, bara för att man inte vågar lita på källan. Eh, för att vilken version av informationen är den senaste? och så vidare. Gäller det här fortfarande? Ja, nej, men precis. Helt plötsligt så har vi man en spiral där på något vis. Så det, lite det, vill man ju, det vill vi också försöka motverka kan man väl säga, med det nya intranätet. Hur kommer det se ut? då? Kommer det, hur kommer det bli tydligare vilka som ansvarar för intranätet? Ja, det så försöker vi bygga upp en mycket tydligare eh, supportorganisation. Så vi försöker ju närma oss både eh, med extern webb och eh, intranät nu också. Så att vi tajtar ihop oss, vi som ska jobba med supporten eh, gentemot organisationen. Så där, det är en del. Vilka det. är det? Kan vi ta det? Ja, man kan väl säga att det är väl vi på, på kommunikation. Oh, I, i, I mångt och mycket som, som har det här. Sen har ju vi ett jättestarkt eh, samarbete med it här. Liksom. Så jag, jag ser att vi är två oerhört viktiga spelare som måste samverka. Liksom. Men man kan väl säga att vi på kommunikation kommer jobba med, med innehållsbiten att, och informationsbiten. och liksom Att se till att funktion och information fungerar så att det fungerar och motsvarar användarnas behov. Då. Men sen finns det ju jättemånga på IT och det här är ju som sagt, det är kopplat till den digitala arbetsplatsen och hur det här intranätet ska fungera tillsammans med Teams och övriga Microsoft-plattformen, Office och så vidare. Så det, det är ju teamwork där som är liksom så här nyckeln till framgång kan man tycka. Men jag tänker det kommer ju komma jättemånga frågor initialt när ett nytt system sätts, i, liksom, ja, sätts ut i organisationen som folk inte har använt och inte vet hur det fungerar. Jag menar vi, Samtal, mejl, mm. hur gör man det här? Jag kommer inte mm. åt min bild. Jag, är det oss på kommunikation då de ska ringa? Ja, nej men det blir ju det. Eh, i, i, ja, man kan väl säga att det blir vi som kommer ta hand om det i, i, stor, i det stora, men samtidigt så är det ju det är därför det är viktigt också att det finns en välfungerande webbredaktörsorganisation så att inte alla frågor ska inte komma in till oss. Utan det är ju också en viktig del av det här och att vi vill skapa en bättre supportorganisation. Det är inte bara att vi ska bli bättre på support hos oss. För det, vi bygger ju mycket på att vi vill ju skapa förutsättningar för organisationen att jobba så mycket själva kan man säga. De ska kunna lösa sina egna problem i så stor utsträckning det går. Och där är det ju en del av att man har också redaktörer ute i organisationen så att det finns personer som man kan vända sig till och sen har de också i sin tur en logisk ingång till oss. Det var lite det jag fiskade ja. efter, ja. den här redaktörsorganisationen. Ja. Kommer det finnas då en, två, tre, fyra? Jag frågar dig hur många personer på varje sektor som har någon form av sektorsansvar? Eller hur kommer det se ut? Nej men så, så har vi satt att vi vill ha en webbansvarig egentligen per, per sektor. Någon som samordnar och tar det övergripande, liksom lite mer utvecklingsansvaret och huvudansvaret. Men i sin tur kan inte den personen bara ansvara för all information, att den är uppdaterad, utan det är en viktig del, även om man är webbredaktör så kan man ju inte vara ansvarig för all information som finns för en sektor på intranätet. Utan det är ju viktigt också att i och med att man har ett verksamhetsansvar, säg att jag är enhetschef eller ansvarar för ett verksamhetsområde, då innefattar det också ett kommunikationsansvar och ett informationsansvar. Och det är ju där det ligger. Så det blir också en del av att man måste jobba väl i organisationen och se det som en del av sitt grunduppdrag. Att sker det någonting i vår verksamhet som påverkar informationen som andra behöver veta, då är det ju den personen som ansvarar för att det ska uppdateras. Sen kommer en redaktör kanske att man tar hjälp av en redaktör eller att man själv är redaktör. Det, det, får, det är ju olika förutsättningar. Men där tycker jag liksom, det är också något som jag tycker är väldigt viktigt att informationsansvaret liksom ligger inte alltid på en redaktör. Men redaktören kanske är den som utför det. Ja, men det är ju det. Liksom så här, för funkar inte den liksom kuggen i hela liksom så här kommunikationshjulet, det, då, då fungerar det inte. Vi kan ju inte precis som en redaktör inte kan sitta och skicka ut en fråga konstant, att, är det här uppdaterat eller inte? Det blir ju oerhört kostsamt om någon ska sitta och fiska i hela organisationen, är det här uppdaterat? Och folk kommer nog ty tycka att den är ganska tjatig. Ja, det, det hade ju inte jag velat vara den personen som sitter och bara skickar ut frågor hela tiden. Um, nej, utan det, det, det ser jag som en naturlig del, att har man ett verksamhetsansvar så har man också ett informationsansvar. Sen ser vi till att skapa förutsättningar för dig. Att göra det enkelt, eh, både med ett bra verktyg som gör det lättare att publicera informationen men också att vi har en, en support supportstötta eh, om man stöter på problem. Då. Men, men ni har varit en liten arbetsgrupp som tillsammans har jobbat med det här, en ganska så sluten, inom citationstecken, Nej, oerhört hemligt. Ja, <laughs> ja, <precis. laughs> Ingen får veta vad som händer. <laughs> Nej, men det, den ju, har ju borde varit sluten men precis tvärtom också. För ni har ju armar och tentakler ute mm. i organisationen för att känna efter vad behövs, vad vill ni ha? Mm. Men är det bara ni, ja, ni vi på kommunikation eller är det ett samarbete med IT eller hur har det sett ut? Nej, det har ju egentligen hela den här resan har varit ett väldigt starkt samarbete mellan oss på kommunikation och IT. Och jag tror det är liksom en av de största framgångsfaktorerna. För vi sitter inne på kompetens inom olika områden som, liksom så här, som, som behövs för att utforma en bra produkt. Eh, och man, det tycker jag har liksom varit... Ja, men jag har lärt mig väldigt mycket från eh, och insett att oh shit vad de här personerna som jobbar med det och har jobbat många år med de här systemen. Jädrar vad de kan mycket om de här frågorna. Och det har vi haft jättemycket nytta av i, i projektet. då. För det kan man väl säga. det väl Efter vi var klara med den här förstudien så hade vi checkat av, det här funkar och sen har vi skrivit avtal och så vidare och sen kom vi igång med det här projektarbetet. Och där i den gruppen så har det ju Själva huvudprojektgruppen har ju varit vi på kommunikation och ett gäng från it. Inte hela kommunikation ska sägas. Nej, det är jag och Några prim få, primärt två andra kollegor. Några få utvalda? Ja, ja nej, nej men, uh, man har sina egna spe specialområden och alla <laughs> ja. kan inte göra allt. Nej, nej, nej. Gud, nej. <laughs> så är det. Eh, och, och Har ni då i den här gruppen Är det ni som har bestämt hur intranätet ska se ut, vilka funktioner som ska finnas Så ska man kunna chatta med varandra? Och du säger nej och så skrotar ni det. Eller hur? Eh, vem är det som har bestämt? <laughs> vem har bestämt? Ja, nej men man kan väl säga att eh, den här produkten i sig, den, den, den har ju vissa ramar så där sätter jag också liksom så här för vi går ifrån en produkt kan man säga, där vi drev utveckling väldigt mycket själva. Det var vi som fick, ville vi ha någonting nytt, då var vi tvungna att beställa utveckling och få det levererat och så vidare. Den här nya produkten är ju lite mer en produkt där du prenumererar på lösningen kan man väl säga. Så att det nya intranätet där vi vill gå lite ifrån det här att vi ligger väldigt mycket på, tungt på utveckling och förvaltning för att det här ska fungera i grunden. Så det vill vi göra, göra en förflyttning med det nya intranätet, kan man väl säga. Att mer jobba med hur får vi ut de effekter vi vill ha av intranätet. Att vi jobbar mer med hur ska organisationen ska få ut ett värde av intranätet istället för att vi jobbar väldigt mycket med det här en lite tyngre utvecklingsbiten. Så det, är en, det är en annan produkt, kan man väl säga. Någonting som vi lade mycket fokus på det var ju också att det ska fungera väl för dig som redaktör. Ja, det är kanske är bra att du vet att det heter Omnia. Eh, det tycker jag att man kan nog kräva av en redaktör att den vet vad det är för verktyg man jobbar i. Men samtidigt ska det ju vara så självförklarande egentligen att jag behöver inte veta. Liksom så här, jag borde kunna lista ut utifrån hur fungerar logiken i övrigt när jag använder andra typer av programvaror. Lite den del vill vi närma oss också med nya intranet, att, att Det ska ju vara ganska självförklarande. Det ska vara, jag fyller i, det ska liksom instruera mig snarare än att jag behöver få en väldigt stark utbildning för att kunna utföra det jag gör. Liksom. Så det, vi vill ju försöka närma oss det. Liksom. Och här då springer min hjärna direkt iväg till mm. eh, i alla fall min generation och de yngre än mig. Mm. Vi är ju otroligt otåliga. Och det här känner du till, eh, du som är inne i eh, lite hemsidevärlden. Mm. Att är det en hemsida som man går in på och blir lite frustrerad och inte riktigt fattar hur den funkar, man vet inte var man ska klicka, man ger det typ tre sekunder och det här finns det ju forskning på. Mm. Sen så går man vidare. Det är som när man internetshoppar eller whatever. Mm. Att man har så oerhört kort tid på sig, är det inte enkelt och självklart då går man vidare. Och det är väl nu finns det kanske inte mm. så mycket att gå vidare till på ett intranät, men det är lite samma grej, att det måste vara enkelt, självförklarande, så, mm. precis mm. Så som du säger. För det är så, folk är otåliga idag. Jo, nej, och det har vi också tagit fasta på, kan man väl säga. Att istället, istället för att man ska veta vart ska jag leta efter den här informationen, att man måste ha lärt sig att jag ska gå de här stegen för att hitta den här informationen, så vill vi också närma oss att egentligen informationen ska nå användaren per automatik. Kan man säga. Att informationen ska hitta användaren istället för att användaren ska hitta informationen. Så där, och Det är också en, liksom så här en smart del på vårt nya intranät. Det är, ju det här att den, det är kopplat just till, till Microsoft-plattformen. Så det känner av vem du är, vad tillhör du för organisation och därmed kan det också då visa upp nyheter beroende på vem du är utan att du, du behöver göra en inställning. Så den, den kan också via upp information informationen, känner av att du är den här personen, ja, då ska du ha den här informationen, men då kan vi också läsa upp det här för din, du tillhör den här sektorn och så vidare. Och då gäller lite den här specialinformationen för dig. Så det är lite det vill vi komma åt också där, att det är någonting som närmar sig eh, dig som anställd. Ett exempel kan ju också vara det här Ja, men exempelvis att vi känner av när en person är nyanställd. Då får den upp en, en banner som hälsar dig välkommen. Och Där kan man ha en sammanställning av information som är bra att veta när man är nyanställd och så vidare. Så det är ju den typen av så här smart funktionalitet som vi vill komma åt med nya intranätet. Att den känner av vilka, vilka är förutsättningarna. Om man kan exempelvis välja intresseområden på det nya intranätet och baserat på det så får du också rekommendationer utav liknande nyheter eller information och så vidare. Så att På något vis, det, det, och där tror jag bara vi börjat den resan, att informationen liksom föds till användaren på ett helt annat vis än att det ska vara en utbildning, att du måste klicka där, där, där och där för att veta att där hittar jag målet. Liksom. Men också en annan viktig liksom, så här framgångsdel på nya internet som också var ett problem, eh, som man upplevde eh, som framkom i den här behovsanalysen, det var just söken. Eh, där har vi också gjort jätteframsteg kan jag säga. Så att, Halleluja. Ja, nej, men dels vill man ju få ner antalet träffar väldigt mycket. Dels hänger det ihop det här med informationsägare och att vi inte ska ha dubletter av information. och Man ska veta, hittar jag det så alltså, det är det den som gäller eftersom den är publicerad. Men också att man kan tratta ner, liksom, så man kan börja brett. och den, Nu söker den väldigt brett och den hittar dokument. Jag kan trycka vilken sektor jag tillför och så trattar du ner, i det, det här ämnet, så trattar den ner ännu mer och så vidare. så att Där tror jag också att det blir mycket lättare att man, man, man behöver inte veta. Liksom söken eh, blir den bästa vän på något vis. <laughs> ja, men söken är ju ens bästa vän redan ja. idag. Alltså jag vet ju, jag själv alltså på, på scooter.se, jag går ju ibland via Google mm, mm. snarare och googlar ja. på det åt, istället för att det kanske använda söken eller navigera mig. Så kan man söka så vill man ju gärna göra det och då ja. ska den ju gärna fungera så, så bra som möjligt. Men du menar då alltså att den nya söken kommer vara bättre än den gamla? Ja, nej men då, det, det är ju viktigt att det som du sa där, för det är ju lite så. Det är det vi vill det finns andra sökmotorer <laughs> än Google också. <laughs> ja, det precis. Är och det finns andra sökbeteenden <laughs> än är ditt också. Eller? Ja, det, gör det. En del gillar ju att klicka sig fram och det, det tänker jag att det, det är absolut. Det ska vi ha det alternativet också. Men jag tror också att om det är så att man ser att trenden snarare går mot att man söker så är det ju det man, man vill ju närma sig den verkligheten också och att man alltid tänker på det också. Så att man inte bara bygger upp strukturer eh, av information utan att det fungerar i båda perspektiven egentligen. Har vi någon uppfattning om vad det här har kostat eller kommer att kosta? Hela det här projektet? Ja, det har en budget på 1 340 000. och Då är det ju rena, liksom så här, det är produkten, vi snackar licenser, vi snackar konsultkostnader och så vidare. Sen såklart så har vi varit ett ganska stort gäng som, som jobbat med det här. Både vi som är i projektet, men sen har vi också haft, och det är också en viktig bit här, vi har haft ganska stor referensgruppsorganisation också. Så att vi har ju hela tiden jobbat med organisationen, så det har ju funnits representanter för, för varje sektor. Vi har haft representanter för alla, alla stödperspektiv som vi inom SSV har. Alla stödverksamheter. Så att Ja. Vet du om det anses vara mycket eller dyrt? Eller är det, ja, men det är ungefär det det kostar. Eller, du sa att ni har varit runt och tittat på mm. andra internet i Sverige. Gjorde ni även research på den ekonomiska biten? Ja, i de fall det gick. så eh, så fick vi lite så här, Men här. Det, det är supersvårt. Liksom, så här, för det är, dels är det vad du ställer för krav på, på lösningen. Du kan göra en jätteenkel lösning som är jättebillig, absolut. Men det är ju, ju vad man hittar den där liksom så här perfekta nivån, liksom så här att vi får någonting som är kostnadseffektivt, men ger oss den effekt vi vill få ut eh, av det. Och jag tror att det, alltså, det är svårt att komma, komma mycket, undan mycket billigare med den här typen av lösning som är ganska eh, tekniskt komplex kan man säga. Eh, men det och sin tur får vi igen då med att den här med att Omnia då kan prata med övriga Microsoft-produkten, lite som vi var inne på Teams där och så vidare, att det, det finns liksom en sömnlöshet där, att vi, vi kan skapa ett team på intranätet och vi kan, vi kan skapa saker i Teams som Som man också liksom, som vi samlar upp in i Omnia, så de pratar ju med varandra. Och det innebär ju en lite mer avancerad produkt än om man bara ska ha en ren informationshemsida. Liksom. Men jag tror... Vi måste ta det steget, att det måste vara någonting mer än bara en informationsyta. Det ska fungera på det viset, men informationen måste kunna samverka med samverkansytorna. Liksom. Men de, de summorna du nämner, det är ju inga astronomiska summor i alltså en kommunal budget mått mm. mätt, men det är heller inga småpengar. Nej, så är det. Men hur länge kan man förvänta sig att det här intranätet lever då? Hur länge levde det förra till exempel? Kommer man behöva göra en ny sån här ride om eh, fem år? Eller vad är livslängden på ett internet? Eller är det här en sån här ständig produkt som hela tiden uppdateras så det liksom finns inget slut på det? Ja men lite så är det faktiskt. Jag kommer faktiskt inte ihåg årstalet <laughs> Det var innan jag började jobba här i alla ja. fall så lanserades det nuvarande internet så jag kommer inte ihåg exakta årstalet. Och du har varit här i fem år? Eh, är, det, är det sex år efter sommaren? Ja. Tror jag. Mm. I alla fall. Så det, det är ju ett tag innan det i alla fall. Men jag spontant känner jag att det är ju rätt kort tid, eller? Ja, ja, ja utveck, utvecklingen går ganska fort. Men och din, din förra fråga, där, liksom så här, hur länge håller det här intranätet som vi, som vi utvecklar nu? Där har vi ju fördelen av att det inte bara vi ensamma som drar eh, dra lasset. Så att det, och det gör också att vi bygger inte upp ett, det här berget med liksom så här och nu har vi så här mycket problem så måste, nu måste vi ta tag i det. Utan vi vill ju ligga på en mer jämn nivå egentligen så att vi inte har det här berget framför oss. Och det tror jag den här lösningen faktiskt underlättar för oss för där. Dels får vi uppdateringar och funktionalitet löpande eh, utvecklat eh, och distribuerat till oss. Eh, som en del av att vi prenumererar mer på, på grundfunktionaliteten. Och Det blir ju liksom att ha en annan organisation, ett behov och så har den här organisationen ett behov och så ser utvecklingsteamet bakom någon, ja ah, nu är det så här många som har behov av det här. Ja, men då tar vi upp det i, i huvudprodukten och så gör vi det som en del som alla kan ta del av. Så det blir ju en fördel där att vi, liksom, vi skapar inte riktigt samma stora teknikskuld eh, som bara hamnar på oss eh, kan man säga. Så man vi har liksom inte köpt en, en färdig produkt, alltså en, säg en bil mm. nu och sen så bara ja, det är den här bilen ni får, Sh, använd den tills den eh, säckar ihop utan vi har köpt en levande produkt som liksom <laughs> hela tiden utvecklar sig själv. Det finns liksom ingen, inget födelsedatum för intranätet utan det är Nej, jag vet inte, kan man dra den, om du <laughs> inte var på bilar, kan man ha någon sån här leasing parallell ja, på och, något vis. Och, att vi har en, en grundprodukt hela tiden som garanteras att den här produkten uppdateras och den här produkten fungeras under eh, så länge vi har avtal. Men det var lite det du var inne på att det gamla intranätet slutade supportas. Mm. Det är väl lite en sån grej. Jag menar då är ju produkten lite de facto citat död. Jag menar det kommer inte hända något mer med den. Det som är nu, mm. det är det som kommer att, att bestå. Ja och där är ju en av de, det är ju en av de sakerna som Omnia garanterar. De garanterar ju att den produkten som de har, att oavsett vilka uppdateringar Microsoft har, så har de en produktgaranti. Att den här lösningen är alltid kompatibel med det som Microsoft gör. Så det är en del där också för Microsoft de gör jättemycket saker. De förändrar hur saker fungerar och vad man har för, för gränsvärden och så vidare. Men de garanterar ju att det här ska lira med Microsoft. Det är en del av att vi tar det ansvaret i produkten. Så att förhoppningsvis så ska det ju rulla på i den biten i alla fall. Men sen, samtidigt så... Sen när vi väl lanserat nu det är, så småningom här så blir det ju superintressant. För det är ju då resan nästan börjar på något vis. För nu har ju vi lite grann skapat den produkten som vi tror och liksom den som, bilden som vi haft när vi pratat med organisationen. Men det blir ju nästan nu när vi liksom så här testar av den på riktigt. Det är ju lite då vi drar igång det här och att vi ligger i konstant utveckling kan man säga. Den naturliga följdfrågan blir ju givetvis då när är det tänkt att det ska skjutas ut i organisationen och börja användas skarpt? Ja, men det är ju första juni. Och då ska vi säga direkt att när vi spelar in det här så är det tisdagen den 19 april. För mm. får se när det här kommer ut. Ja, precis. Men första juni. Ja, så det närmar sig med stormsteg. Så man kan väl säga att vi inte helt klara. Men själva grunden egentligen är 90 plus procent klart. Så att ja, det närmar sig med stormsteg. Men hur känns det då? För det här måste ju ha blivit lite som din, er, lilla bebis. Som ni har suttit och utvecklat nu här under 18 månader, ish. 12-18 någonstans där? Ja, samtidigt som det, det har inte varit någon hemlighet liksom, i och med att vi haft de här referensgrupperna. Så att, äh, nej, nej, men det är ändå nu det ska ut i 5 ja, 000 pers. Ja, ja men det, det, det blir ju nu liksom, så här, värdet av det som vi skapat. Liksom, så här, hur väl faller det ut? Äh, och, ja, jag menar, folk mm. kommer tycka, folk kommer att ha åsikter, folk kommer tycka ja. att vissa saker är skit förmodligen. Garanterat. Ja, ja, ja men det, det är ju en del av verkligheten att och det är ju det liksom så här på det nya intranätet, ja, det, det har inte all funktionalitet som fanns på det gamla intranätet. Ja, men det finns kanske en teknisk anledning till att, till att det är just så då. Men eh, ja, nej, men det, det, alltså det, det är ju det, så är det oavsett. Det kommer alltid finnas de som är missnöjda eh, och de som är nöjda. Och det är ju det, alltså det är ju där måste vi liksom har örat mot marken och lyssna. Eh, för det kan ju vara så att det finns ett vä väldigt goda skäl till att man är missnöjd och att det kanske finns en bra lösning på det också. Så det blir liksom det vår viktigaste uppgift på något vis efter lanseringen att hela tiden ha örat mot marken och lyssna. Liksom. Finns det några funktioner som du är lite extra nöjd med i det nya internetet Som du känner att det här, för det här hade vi inte förr, det här tror jag folk kommer uppskatta. Ja, men med risk för att upprepa mig så tror jag just det här att informationen styrs till användaren som jag tror det jag tycker är... Ja men det är nog det jag är mest stolt över. Individinpassat innehåll? Ja, nej men det, det är ju det. Att, att det anpassas efter vad jag är för person. Att, vad har jag liksom så här, dels kan det ju vara vad jag tillhör, då ska ha en viss standardinformation som det här, det här ska nå till dig, men att också kan göra vissa, vissa val. Utan att, och det påverkar också vad du får för information. Nej men det, ja nej men jag tror det. Är det ja men det är väl ett och så, så gott som något. stolt över. Ja, ja, ja. Sen rent, alltså det blir, det blir ju, ja, men det blir ju en mycket lättare redaktionellt verktyg också. Det, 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 det tycker jag också, liksom så här, det känns mycket lättare nu. Jag tror det blir lättare för redaktörerna att få en överblick över sitt arbete. Eh, egentligen. Så det blir, jag tror det där också. Det är man ju också lite stolt över. Hur ser det ut på redaktörsfronten? Har ni folk som vill vara redaktörer? Tänkte om du ville göra en, en efterlysning här? <laughs> ja, nej men alltså, oavsett egentligen, man ska ju ha redaktörer ute efter sina behov eh, i organisationen. Sen, sen ser det väldigt olika ut och där har liksom inte vi sagt att varje del av organisationen måste ha så här många redaktörer. Eh, utan Det beror ju helt på hur man jobbar. Dels hur stora man är i organisationen om det är så att en person har utpekat liksom så här, eh, som en del av sitt arbete att jobba med, med intranätet. Ja, då kanske de inte behöver ha lika många eftersom man är en person som jobbar väldigt aktivt med det. Men jag kan väl säga att generellt sett så tror jag det är underskattat eh, att att man faktiskt inte jobbar tillräckligt aktivt med den här typen av ytor, både internt och även på, på den externa webben, ehm, just för att vara proaktiv. Mm. Så att man hämtar hem det i andra änden. Liksom att, det är ganska torrt och tråkigt med uppdaterad information, uppdaterade dokument och så vidare, men det är ju lite det som är en del av hela den här cykeln. Liksom, så här, får, fungerar inte den biten och vi kan lita på den, liksom, så då får vi då har vi en kostnad i en annan del av organisationen. Jo men Det, det är ju bara att gå in på vårt nuvarande intranät och mm. söka på typ valfri kommunal term ja. så får du upp 30 olika pdf och då blir ja. man direkt så här, bara, det här ger jag upp på en gång, jag tänker inte gå igenom alla de här. Och jag menar, då har man ju skjutit sig själv i foten, mm. om man hade liksom sett till att, att det är uppdaterat då hade det kanske bara kommit upp en eller två pdfer mm. den som gäller. Ja, men precis. och Där har vi bara börjat skrapa på ytan, för nu har vi läst själva informationsbiten. Vi har dokument på nya intranätet också, men det här med att jobba med dokument och så vidare, det, det är också någonting som, det här det är ju ett arbete som kommer fortsätta och jag tror det är också eventuellt är någonting som man behöver ha separat projekt för eh, framöver. Just för att få de här flödena att fungera så att man har Ja, men utpekade ägare för både för information och dokument. Så att jag, och där ska ju verktyget också påminna, för det har vi också byggt in till viss del och det är jag tror också är vi jobbar mer med framöver också, att det ska ju gå ut information till dig som är jag ansvarig för dokument eller för en webbsida. Då får jag en påminnelse, har ah, du har inte uppdaterat det här på ett år ehm, och så vidare. Så att vi bygger in en automatisk felsäkring där så att vi inte gå tillbaka och hamnar där igen att vi får den här osäkerheten i organisationen. Utan den tydligheten och man ska våga lita på informationen måste funka. Jag tänker att det nästan får bli slutord. Om inte du har någonting mer som du vill skicka med som vi inte har nämnt eller pratat om? Um, ja, det finns för säkert massvis. Det gör det garanterat. Nej, men uh, man kan väl uh, göra en liten shoutout till de som jobbat, med både vi i projektgruppen men även i organisationen. Liksom att, ja, man är, generellt sett väldigt bra jobbat. Det här är ju någonting som tar energi liksom och det, i organisationen och alla har fullt upp kan man säga hela, hela tiden. Men, jag tror lägger man den här energin så tror jag som sagt att man har, har igen det senare. Så du vill, du vill ja, men skicka iväg lite beröm helt enkelt till alla som har varit involverade och de vet vilka de är? <laughs> ja, nej, absolut. Och sen får man ju väl ge kredit till, till Mikael Gustafsson på IT som är projektledare eh, också för, för projektet, eh, tycker jag. Så Mikael Gustafsson får, eh, han får, han får en liten dagens ja, ros ja. och eh, övriga som har varit inblandade, ett stort, en stor applåd och, och bra jobbat. Ja, nej men jag kanske inte ska sitta och droppa alla här men... <laughs> nej men Mikael Gustafsson nej. kan vi få ja. en liten extra... Ja men han får extra cred för han har ju ändå varit projektledare för, för projektet. Ja. Så, ja. så det tycker jag han ja. Jag tror att ditt budskap i, har ja. gått fram. Eh, att folk har... Ja, bra jobbat. Ja. Men du Linus, då ser vi fram emot första juni. Eh, mm. Om eh, det inte sticks in några pinnar i ekrarna och det tar tvärstopp. Det, det får det inte. Nej, okej. Okay. <laughs> <laughs> eller vadå? Ja. Då, Nej, det, det, det ska inte kunna ske. Okej, okay. och det här blir spännande. Ja. Äh, men då ser vi fram emot första juni och så hoppas jag och alla andra 5000 medarbetare i Skövde att det här blir bara himla bra och en smidig produkt att använda. Och jag har ju fått tjuvkika lite och det ser ju fruktansvärt bra ut. Jag tror att det kommer bli mer eller mindre succé. Gött. Ja. <laughs> mindre succé? Ja, men mer eller mindre. Alltså, du tror inte blir, att det blir succé? Så blir det, eller? det blir succé eller så blir det jättesuccé. <laughs> okay, mer ja. eller mindre. Ja. Ja. Fastna inte i detaljer så här på, på sluttampen. Ni som har tittat och eh, lyssnat, eh, tack så mycket. Tack Linus för att du kom hit. Ha Massa en och eh, fortsatt trevlig dag. Och så tills vi hörs och ses nästa gång, ta hand om er. Hej Hejdå! Hej.